Det är ju ett begrepp som heter hållbar stadsutveckling kvar på schemat. Vad skulle du säga ingår i det? Ja, men att jag som medborgare har enkelt att sänka mina utsläpp och leva inom planetens gränser. Rimligt. Ändå. Ja. Jag gillar ju tanken på 15 minutes city som Paris jobbar mot. Alltså att man ska ha 15 minuter till det mest basala i en stad. Alltså skola, sjukvård och matbutik. Jag älskar den tanken. Du då? Ja, verkligen. Ja, men jag tänker också att vi måste börja tänka mer målstyrt. Hur vill vi att stadsbor till exempel ska bete sig? Ja, men de ska ju åka kollektivt. De ska cykla, promenera. De ska kunna ses socialt utan att ta bilen hela tiden såklart. Och så vill de ut i naturen ibland. Inte heller ta bilen utan kanske cykla ut i naturen. Det är ju väldigt mycket som handlar om att livet ska flyta utan en massa extra utsläpp. Det tycker jag är hållbar stadsutveckling. Men framförallt kanske, det ska vara lätt att göra rätt. Baggis, va? Ja, du fixar det. Ja, jag fixar, inga problem. Ja, men det är väl dags att kolla hur Uppsala jobbar med hållbar stadsutveckling. Intressant. Hejsan. Nu ska vi snacka stadsutveckling och med oss har vi Christian Blomberg som är stadsbyggnadsdirektör i Uppsala kommun. Borgmästaren i Paris jobbar ju med konceptet 15 minutes city där allt ska vara tillgängligt, eller det mest väsentliga ska vara tillgängligt inom 15 minuter, alltså vård och skola och mat. Kommer vi se fler sådana här lokalsamhällen, alltså en decentralisering för att nå uppsatta klimatmål? Vad tror du? Ja, men det tror jag absolut. Och jag kan väl skryta med att Uppsala ligger lite i framkant. Vi har sedan länge haft den planeringsprincipen i vår översiktliga planering. Där har vi våra stadsnoder som vi satsar på. Och då tror jag att vi i Uppsala kan prata om 5-10 minuters staden istället för 15 minuters staden. Det bygger på att vi skapar starka lokala noder med det service och det handelsutbud som man behöver lokalt. Och det är också för att minska behovet av transporter i staden, det är för att komplettera city och för att skapa ett lokalsamhälle som man både kan göra bostadskarriär i men sen också sysselsätta sig med arbete och så vidare. Det finns jättemånga positiva delar med det här. Vi har inte bara sovstäder utan vi har också aktivitet på dagarna och så vidare. Så att vi har haft den här planeringsprincipen så länge. Så att jag är glad att kunna säga att vi slår nog Paris på näsan i den grenen. Bra skalpen då. Ja, verkligen. Uppsala växer ju. Det byggs helt nya stadsdelar i stan. Hur jobbar ni för att det ska bli lätt att bo och arbeta på ett hållbart vis i de här nya delarna av stan? Ja, men precis som jag var inne på så handlar det om att centralisera den service som behövs för att kunna bo och leva på de här ställena på ett så hållbart sätt som möjligt. Vi jobbar starkt med våra stadsnoder. Vi kompletterar också, vi har ju stora möjligheter när vi bygger ut nya stadsdelar att så att säga, försörja befintliga stadsdelar med bättre infrastruktur. Den stora utbyggnad som vi ser framför oss i Uppsala nu, den ställer krav bland annat på spårbunden kollektivtrafik och det kommer ju hela stan till godo. Så att jag tänker att man får se, inte tillväxten skapas ju inte genom att vi bygger utan vi omhändertar en tillväxt som Uppsala har haft under flera årtionden. Och när vi omhändertar det så har vi möjlighet att skapa nya, bättre lösningar både för de nya Uppsalaborna och de som redan bor här. Hur tänker man kring allt från uppvärmning till material och transporter när man bygger nytt i Uppsala? För vi vill ju inte att man ökar på utsläppen när Uppsala växer. Nej, och där är det också så att tillväxten skapar ju en plattform eller en bädd för den här innovationen som behövs. Utan tillväxten så sitter vi ju still i det vi har idag. Och då handlar det ju om att ta bort saker eller begränsa. Och vi vill göra människors liv så bra som möjligt. Och det kan vi göra i de här nya tillväxtområdena. Där jobbar vi bland annat med att som kommun, vi är ju beställare eller köpare av hållbarhet kan man säga. Så i våra upphandlingar så ställer vi sådana krav för att minska klimatavtrycken i allt ifrån gator som byggs till de hus som uppförs. Vi jobbar mycket med träbyggnader. Men sen uppmuntrar vi och utmanar också marknaden till att vara innovativa vid byggnationer och så vidare i de här stora stadsutvecklingsprojekten. Så att det är våran innovationsbädd. Tillväxten använder vi för att skapa nya, bättre miljöer helt enkelt. Spännande. Jag är väldigt förtjust i det nyordet cirkulent.
som ju man hoppas ska ersätta konsument till slut. Att vi ska bli bättre på att ta hand om det vi har och cirkulera det. Men för att man ska kunna göra det så måste man ju ha de här tjänsterna och möjligheterna runt sig. Hur jobbar ni där när ni bygger nytt och förtätar staden och sådär? Hur bäddar ni för cirkulenter? Ja, men delvis så tänker jag att vi gör det i de stadsstrukturer som vi bygger genom att i möjligaste mån i alla fall ställa krav på, för att få köpa kommunal mark för att bygga så kan vi ställa krav på att återanvända och återanvändbara material används vid husbyggnationer så att bara den struktur man lever i blir cirkulent och i någon mening. Men sen får man också titta på den lilla skalan där vi kan erbjuda strukturer för människor att inom ramen för sitt eget hus eller i gemensamma lokaler i stadsdelar att man kan dela tjänster och varor på ett bra sätt. Mm. Ja, spännande. Uppsala ska ju växa med ett nytt Sundsvall sägs det. Min gamla hemstad faktiskt flyttar hit. Hur ska den här växtknäppen ske på ett sådant sätt så att liksom inte naturvärden förstörs på kuppen? Mm. Jag tänker att man alltid måste ställa den naturliga tillväxt som finns mot att vi har befintliga värden i bland annat naturvärden. Det går inte att komma ifrån att vi måste omhänderta tillväxten på något sätt. Och då kan man ibland man får ställa sig frågan hur ska vi göra det? Och jag tror att det är helt omöjligt att ta hand om Sveriges tillväxt eller för den delen Uppsala tillväxt utan att faktiskt göra anspråk på vissa naturvärden. Det vi gör samtidigt det är att delvis så jobbar vi med kompensationsåtgärder på andra ställen. Men vi försöker ju alltid hitta strukturer och bygga i som gör att vi anspråktar så lite mark som möjligt. Vi bygger tätt och vi ser också till att skapa nya naturvärden där vi finns och också tillgängliggöra dem för människor på ett helt annat sätt än vad de är tillgängliga idag. Då. Ja, men vad spännande. Det ska bli intressant att följa Uppsalas tillväxt tycker jag. Tack snälla Christian för att du kom. Tack så mycket. Tack.